What's he did? What's that for doing? Foot. Papa's got sugar. Mama's got sister brought a little bit, Papa. Don't go stand now. Strick. Please. Don't go stand now. Please. Don't go brought. Don't go. Maria. Maria. Hold. Det är låsa sån, mamma. Det är låsa sån. Gå till pappa då och fråga pappa. Pappa! Pappa, jag gjorde sån. För det är ett gångsvick. Det är sån. Och jag har sån hemma.